Hej allesammans, idag ska vi öppna Essies adventskalendrar. Och den här har jag köpt, eller de här har jag köpt på Zalando. Så de står på tyska, eller det står lite så här på tyska och svenska typ, I don't know. Men de här kommer att finnas, eller i alla fall den stora kommer att finnas på svenska webbshoppar så småningom. Och jag har ingen reklamlänk alls till Zalando, men kan inte bärga er så finns den där att köpa. Så fort den finns på en svensk webbshop så kommer jag att lägga en reklamlänk nedanför i min beskrivning precis som vanligt. Hej för er som inte varit här innan, jag heter Margareta. Så här år köpte jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er att hitta rätt i den här djungeln. Som tack för det så hoppas jag att ni tar er tiden att använda mina reklamlänkar när ni har möjlighet till det. Det gör att jag får en hel del provision, eller en hel del, men jag får en del provision när du går via den länken. Det kostar dig ingenting, det är ingenting du behöver fylla i, inget sånt, utan du går via länkarna under alla mina YouTube-videor och jag får lite provision, så det betyder jättemycket för mig. Nu ska vi öppna Essies adventskalender. Och jag har också den här. Det här är Essies Christmas Wonderland. Och det här är 4, tror jag. Vi ska se här. Det är som en liten, alltså kolla. Det är som en liten, men det är som ett litet Wonderland med 4 stycken naglack. Jag kan börja med den här faktiskt. Och i den här då så är det, vi ska se, aha. Okej, det var som en liten pappersinsert. Och sen så är det 4 stycken små hus med 1, 2, 3, 4 då. Och jag tänkte att när jag ändå beställde den stora så visar den. Som ni vet då, jag gör naglar på salong. En stackare är redan stuckit åt fanders, så jag använder inte så mycket naglack numera. Så en utav er kan vinna alla de här naglacken. Jag kommer inte skicka den här kalendern, utan jag kommer lägga alla naglacken i en liten kartong och skicka till en av er. Så vill du ha chansen att vinna den, så kika ner i min beskrivning. Och jag kommer bara lägga de här i lådan nu och välja en sen, om det är någon som vill ha alla de här naglacken. Because I won't use them, men jag vill fortfarande visa er. Det första naglacket är ett Expressi, alltså deras snabbnaglack. Och det här är i färgen Misfit Right In 270. Det är en skimrig, brun, bronsig historia. Superfin. Och sen så har vi här, jag öppnar de här i ordning, de här 4, jag kommer göra det med den här sen. I den här så finns det en av deras vanliga nail lackers, Essie alltså, i färgen Set the Ticky Bar High 848, det är en lila. Och jädra vilken snygg lila, kanske något sånt här jag ska göra när jag fixar mina naglar nästa vecka. Jättefin liten lila. Sedan är det, så ska vi se, också ett av deras vanliga nail lackers i den här nästan lite peach. Den här ser ut som barnbajs, hörni. Riktig sån färg. Det här är Hostess with the Mostess 853. Väldigt gullig. Och sist men absolut inte minst är, ska vi se, i den här så är det också ett av deras vanliga nail lackers i färgen Isle, alltså Isle som ö, See You Later 844. Väldigt lik den rosa jag har nu faktiskt. Nej, inte väldigt lik, bara lik. Very Barbie pink of them. Så vill jag ha 4 stycken fina nya lack, så är kanske den här då, lilla huset. Jag kan se här om jag kan trycka in all återvinning i samma. Så här. Och trycka upp den. Så det var det som var den här lilla bonusgrejen jag passade på att köpa när vi ändå öppnar adventskalendrar, hörni. Så den plockar jag bort åt sidan. Och sen då så ska vi då också bilda oss en uppfattning om vad det är i den här. Först är det en sliv, den tar vi av oss. Vi små klaven. Det här är så gullig kalender, hörni. Jag har ingen aning om hur jag öppnar den. Ah! Nej! Det här är det gulligaste jag sett! Man tar bort de här, kolla! Och sen drar man ut! Kolla här, man har den stående så här. Och så drar man upp nummer 1, så kommer nummer 3. Det här är det gulligaste jag sett i hela mitt liv! Åh, jag blir så glad! Okej, den här videon behöver kanske inte bli 100 miljoner år längre lång, men jag blir så glad. Okej, i lucka nummer 1 så är det till alla stora chock ett naglack, och det är deras Tuck It In My Tux 949, det är deras vita naglack. Och det här har jag använt på mina tår tidigare. Det måste vara den här färgen, för det här är väl deras vitvita. Jag vet inte om de har fler. För när jag var yngre så hade jag vitt på mina tår jämt. Nu vet jag, hade svart hår, hade bara svarta kläder. Det var något speciellt att ha vitt på tårna.
Nu kan inte jag göra någonting om de här. Jag slänger väl iväg de här då. I lucka nummer två, alltså det här är så gulligt. Ser ni bara, jag kan ställa den här så ni ser. Kan bara dra ut den då. I lucka nummer två så är det topplacket eller baslacket. Det är strong start. Så det är ett sånt här inte riktigt i fullstorlek. Det är i deluxe sample, alltså typ en halvstorlek. Ni ser att skillnaden på de här så här. Och det är skillnaden i milliliter pris för, eller i milliliter är, det här är 13,5 ml. Och den här lilla är 5 ml, så det är ungefär en tredjedel i storlek, inte riktigt. Och det här är då deras bas, Stay Strong bas. Och mellan att jag spelar in den här, jag har hämtat en liten drickeluring till mig, en liten energidryckis. Tre. Oh, ett nagellack. Oh my god. Det här är Essies Win Me Over 789. En riktig sån olivgrön, så jävla snyggt. Nu får jag så mycket inspiration av vad jag ska ha i mitt nästa set. Ni får gärna lämna en kommentar vad ni tycker att jag borde ha på naglarna nästa gång jag går till salongen. Lucka nummer fyra, alltså det här att bara dra ut, det är ett jävla genidrag, Essie. I Essies nästa lucka så är det Ladylike 101, det är en dusty pink, alltså det är en grårosa, gammelrosa, jättefin färg. Än så länge, good good, mixture mixture. Bara bing bara bong. I lucka nummer 5 så har vi en fullstorlek. Det är deras nail lacquer i färgen 952. Och det är en väldigt väldigt varm rosa, nästan lite peachig. Very cute. 6. Ring ring whoop. Åh, det här är deras gel eller? Gel couture step 2. Det här är ett matt top coat för deras gelserie. Gelserien är de här som är lite skruvade. Och det är very pretty. If I say so myself. Da, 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 da. Boom. Puff. Svart som natten. Vi har deras licorice i 86, 88 till och med. Vilken missed opportunity att döpa det här till 666 eller? Fett fint, älskar svarta naglar. Det kanske det borde nästa gång. Så det brukar jag ha mer i vinter sen. Jag har alltid det några gånger per år, älskar det. Åtta, en enkel åtta. Zip. Åh, clarifying nail polish remover. Det är helt enkelt nagellack borttagning. Den är jätteliten, 25 ml. Den kommer räcka till en liten, liten, liten. Jättefint. Det är vad jag ska säga. Lucka nummer 9 så. Baby blue. Det här är Ripple Reflect 948. Wow. I love me some blue alltså. Nagellack i blått. Det har varit tidigt, var det någon som skrev, var det inte trendade inte det i somras, typ såhär light blueberry nails, man bara, eller typ något sånt, och man bara, men alltså det är blå. Behöver vi titta på ett nytt namn för blå här. Okej, okay, 10. I lucka nummer 10 så har jag en vinröd som nästan ser svart ut, jag vet inte hur den uppfattas för er. Det är Wicked 49, den här har jag haft förut. Jag brukar ju älska att måla mina egna naglar, men jag är nagelbitare hörni, jag måste ha gelénaglar för att annars så biter jag sönder dem. Så är det med det. Lucka nummer 11. Tjock. Genomskinligt. Stay stronger. Var det här samma som vi fick eller? Nej. Den här ena hette strong start och den andra hette stay longer. Jag vet inte vad skillnaden är. Genomskinliga båda två i alla fall. 12. Åh. Pencil me in, den var lite lik den vi fick i den andra, inte riktigt, den är lite mer lila. Okej, okay. Super super fint. 13. Check your baggage, 947. Check my baggage, bitch. I love it, kolla vilken gul. Älskar ett gult nagellack alltså. 14. Shop. I 14 så har vi Suits You Swell. Alltså, man måste ha så roligt. Eller Essie har ett jätteroligt TikTok konto om ni inte följer dem. Det gör jag. Och de swatchar olika färger, man kan också önska saker. Och de skämtar jättemycket om namnen och berättar om namnen på alla olika Essie nagellack. 718 Suits Me Swell. Lila. Väldigt dusty lila.
Vid 15 så har vi oljan. Den här är aprikosoljan, eller? Apricot oil. Den här är svinbra. Har gått igenom många sådana här. Brukar alltid spara dem. Nu har jag dock ganska mycket oljor, för jag fick det för ett tag sedan i ett bud. Så jag gillar verkligen nageloljor. 16. I 16 så har vi... Oj, ett shimmery baby blue. Eller lite stronger than baby blue. Det här är Bikini Sofini 219. Det är skimmer i hela, det är inte glitter direkt, det är ett skimmer liksom. Very pretty. 17. Oh, metallic, rosa, röd, bronsig. Gossip and Spill 951. Nej, det var den här som den var lite lik. Alltså, inte riktigt, men ändå liksom lite samma fall vibe liksom. Gulli, 19. I 19 så har vi Gel Couture Step 1. Fairy Taylor 40. Det här är en sån här som många kändisar och sånt har på sig, eller bröllopsnaglar. Du vet, så här väldigt ljus baby pink och slag liksom. Okej, okej, 19. I 19 så har vi ett orange, det är deras Trilly Lilies 824. Hur gullig eller? Riktigt sån. Tänkte den här under Halloween-season. Tänkte de här. Ooh, we got. Och tänkte en sån här, du vet, liten axel. Oj, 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 oj. Det bränner till nu, hörni. I 20 så har vi... Oh, vilken fin färg. Det här är Sivoplay. Alltså istället för Sivoplay. Jag kan inte, ni fattar, jag kan inte franska. Så det är Sivoplay och det är 950. Och det är ett metallic glitter typ. I rosa. 21. I 21 så har vi ett genomskinligt igen. Och det är Hard to Resist Advanced. Och det här är lite tråkigt då. Jag vet inte vad de här skillnader gör. Det är tredje genomskinliga, det är allt jag kan säga. Men ni kanske vet bättre än mig som är nagelfantaster hemma. 22. Åh. Kolla den. Oh my god. Off Tropic 399, en riktig jävla grön, eller jag ska inte bryta den för att en av er ska få dem. Men kolla den gröna, den här vill jag göra. Som riktig skogsgrön. Det ska jag göra till nästa naglar, tror jag. Nu känner jag mig övertygad. Nu känner jag mig verkligen övertygad. Riktig skogsgrön. 23. Ja, det är 24 luckor. Jag tänkte att det kanske var 25. Men det var 23. 24. Det här är en orange röd som heter Fifth Avenue 64. Riktigt så sexy. Ser ut som ett av mina favoritläppstift just nu. Det är från Fenty. Ni såg dem när jag öppnade Lyko-kalendrarna. Det är Fenty Beautys nyaste läppstift. Väldigt fin. Och i sista luckan, alltså jag älskade det här. I sista luckan på Essies adventskalender 2023 så har vi ett fullstorlek. Åh, det här är inne nu. Expressi, de här snabbare då. Och det är deras effektfilter, iced out filter. Och den har ni vet det här som är så inne. Kromade, iridescentiga. Så jävla snyggt alltså. Sjukt fint. Ser ut som pärlemor. Pärlemor, pärlemor. Jag tror att ni förstår. Och det här hörni är Essies adventskalender 2023. Samt lilla julkittet, eller vad man ska säga, från Essie med 4 stycken lack. Jag ska sätta på den här igen. Älskade allting som hade med den här modellen att göra. Helt fantastiskt, så jävla fin adventskalender. Så jävla fint sött koncept. Och superfin kalender. Om det är värt det, det kan bara nagellacksälskaren välja. Men jag är i alla fall väldigt nöjd. Och som sagt, jag använder inga nagellack just nu. Jag får lite andra nagellack som jag brukar spara till tårna och sånt i några kalendrar. Men eftersom jag går på salong och fixar mina naglar så kommer en av er få dem här. Jag skickar inte kalendern, jag skickar dem dock i en påse med alla nagellacken i. Vad gillade ni den här kalendern, ni som älskar nagellack? Tycker ni det är en bra mix? Tycker ni det är en dålig mix? Tycker ni att de här är roliga? Hade ni velat ha en sån här söt liten kalender hemma? Do tell me all about it. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa adventskalenderöppning eller vanliga video.